Tack Toste. Jag som sagt, jag är professor i internmedicin, särskilt endokrinologi här på HU. Och ska diskutera om det är farligt med fett. Och det bygger ju framförallt på resultat som jag tycker mig har snubblat över lite grann. Jag har inte haft någon riktig agenda runt det här med fett eller inte fettets vara. Utan vad som hände var då var att jag blev inspirerad efter att ha pratat med min före detta handledare. Det jag gjorde postdoc som det heter. Jag gjorde en forskningsperiod i USA. Som just hade sett den här dokumentärfilmen av Morgan Spurlock. Som säkert många känner igen. Jag har snott den här bilden från hans hemsida då. Han sålde enormt mycket kopior och blev säkert ganska rik på den här dokumentärfilmen. Där han var sitt eget försöksobjekt då. Han åt under en månad all mat på McDonald's. Och han satt upp som regler att han var tvungen att alltid äta upp allting. Och om de frågade spontant om han ville ha en sån här supersize, extra stor måltid. Och de är stora i USA alltså. Så var han alltid tvungen att säga ja. Och det hände 11 gånger. Första tillfället, kanske ni som har sett filmen kommer ihåg hur det var. Han sitter i bilen och han stoppar i sig allt mer mat med sin jättemåltid framför sig. Han gör lite såna här vitsar om att I'm gonna begin to feel McBrick. Och så syftar han på att han känner sig som en tegelsten i magen. Och sen blir det lite tyst ett tag och sen plötsligt så kräks han ut genom fönstret då i bilen där han sitter. För den ytterligare regeln har ställt upp också att man bara fick gå 5000 steg om dagen. För det var tydligen medelamerikanen går. Och problemet är ju att amerikaner blir allt fetare. Och filmen handlar ju då om hur dramatiskt försämrad hans hälsa blir så att han i vecka 3 känner sig hyfsat egentligen medicinskt. Men hans tre läkare som han går till då, en allmänmedicinare, en gastroenterolog och en hjärtspecialist säger till honom att han har fått så dåliga värden efter de här 3 veckorna. Så alla bedömer att han riskerar att dö om han fortsätter en vecka till.